vad som är. Kolla, kolla här, kolla här. Det står, gissa, 1000 subscribers. K står det, så jävla coolt. Tack så mycket. Ja, tack allihopa. Nu stokar du på att göra ännu bättre filmer. Och ännu mer. Ja, ännu mer, ännu bättre. Det är nytt år, 2017. Det blir mitt sena nyårslöfte. Woho! Oh, jävlar. Där. Och kolla, kontoret är städat liksom. Ja, kan ser du det här året? Vi vet inte vad som kommer hända, men det känns bra. Dock så börjar vi med att vara sjuka. Ja, det är okej, men bortsett från att vi är sjuka. Så är det grymt. Då har vi gjort något house tour. Det är inte tillräckligt direkt städat här för att kunna göra en house tour. Okej, men de kan få en halv house tour då. De kan få vad vi använder för grejer. Ja, men för vi gör ju mycket företagsfilmer, så då behöver man så här dyra kamerautrustningar. Så vi lägger upp en sån, så vi lägger upp en sån här, så bara... Ja, så här har vi lite... Det är inte allt vi har, men det är en del av det. Det är det vi använder mest. Så vi har Phantom 4, och sen har vi Inspiren. Och så har vi lampor för när man gör intervjuer. Och så har vi batterier, drönarna, lite extra till kamerorna. Och så har vi lite systemkameror. Och den här. Det här är den vår bästa kamera. Det är det nyaste inköpet. Det är en väldigt rolig kamera. Ja, den kan köra 4K i 120 bilder. I rå. Så det blir bra på den. Lite kontroller. Lite kontroller. Skärmar. Och det här, vet du, det här är. Det är en gimbal som man håller i. Så blir kameran helt still, så om jag rör mig så håller den sig kvar. Och sen är lampor, ljud, lite olika mikrofoner, objektiv, stativ, några GoPros, en GoPro i handen. Yes, och sen så filmar ju med GoPro när vi gör vlogs och sånt. Ja, oftast den här GoPro eller den kameran. Ja, men vi filmar oftast med GoPros på vlogs och sånt för... Det blir så små filer. För om vi hade filmat med den här, då hade vi fått 500 gigabyte varje gång vi gör en vlogg. Och det orkar inte vi. Och så här är lite datorer och sånt också. Hårddiskar fler. Och sen så har vi ju från RAM. Det här... Hur många olika fästen ja. Som helst. Det här. Ja, så har vi sett en GoPro här. Boom. Och den roligaste vinkeln, den testade vi precis i backen. Och den såg ut så här. Dubbel bra. 3, 2, 1. Look at the sky. Beautiful. Oi. Oi. Hey. Hey. Wow. Sen så har vi ju tavlor och grejer där vi skriver allt vi ska göra. Här är kontoret. Det här vi jobbar. Boom. Lite kaosigt just nu. Ja. Här sitter vi och tittar igenom när vi har gjort nya filmer. Det här är sånt här tråkigt papper. Nej, men här har vi lite RH-mässor. Det är lite roligt tycker jag. Vi fick post för någon vecka sedan. Någon skrev att de vill samarbeta med oss. Du kan ju äta den här, du kan få den Elis. Men det här då? Resa krigs, supergott havssalt. Ja, jag testar den. Ja. Får vi se om vi vill samarbeta med dem. Ja. Absolut. Är det choklad runt den? Luktar lite gott. 21% protein är det i den. Men vad är det i den? Kan jag äta det här? Jag vet inte. Fucking nej. Nej, det här får inte du äta. Det här får jag gå runt och äta på. Men de här är väldigt goda, så det kanske är bra. Tack så mycket för att ni prenumererar och kollar på våra filmer. Vi får väl hälsa från Oscar också. Han har ju varit sjuk nu 3 veckor och blivit så sjuk att han började åka till Stockholm och träffa en läkare. Just det, fasen. Ja. Ska träffa en läkare. Ja, så han är jätteglad också för att ni kollar. Ja, det är jag med. Yes. Tja då! Hej då! Ha det så bra! And have a happy face.